Här har vi en BBC microbit mikrokontroller och nu kan man trycka in den då i en dockningsstation här så att man kan koppla till olika yttre kretsar. Okej, okay, här har vi en kopplingsplatta till det här microbit och här kan man då komma ihåg att alla de här punkterna här på en rad så är sammankopplade medan varje rad är isolerade från varandra. Och nu kopplar jag in två stycken 2,2 kilo ohms, eh, motstånd i serie. Vilket betyder då att jag trycker ner den ena änden av motståndet där, den andra där och så fortsätter det på samma rad. Fortsätter då det andra motståndet och så har vi dem i serie. En viktig sak är ju nu då att vi, vi behöver få spänning till den här kopplingsplattan. Och det betyder då att jag först kopplar en jordledning från 0 volt på microbit och till minus strängen här på kopplingsplattan. Och så kopplar jag in 3 volt som finns där till den här röda plussträngen så här. Och nu fungerar det så att alla de här blå punkterna här så är sammankopplade. Så alla de här är jordpunkter och alla de här röda inkopplingsställena så har tre volt sen när vi kopplar in mikrokontrollen till datorn. Och sen kan man då plocka ut spänning till en krets som här består av två stycken seriekopplade resistorer. Och jag börjar med jordledningen. Kopplar den till exempel till den ena ändan av den seriekopplade motstånden. Och sen kopplar jag den positiva 3 spänningen till andra änden. Så här. Och nu har vi då seriekopplat två motstånd och har kopplat in en spänning när vi kopplar mikrokontrollen till datorn så då kommer tre volt spänning över de här resistorerna.